Hallå där alla goa människor, nu är vi ute igen. Nya äventyr att vänta. Nu är vi på den västra sidan av Östergötland, närmare bestämt Motala. Här ska det loggas lite cacher av olika slag. Jag ska åka bort och hämta upp min andra halva, så nu kör vi. Hopp in, vi kan inte stå här mitt på vägen. Jag ser det snö. Jädrar vad snö det är. Jag har något. Ja. Usch, vad det snöar idag. Det här var en del av Vöpt, den här cachen. Vöpt är en PT som ligger här runt Motala. Jag tror de är uppe i typ så här 600 till 700 cacher. I den här powertrailen. Jag har tagit större delen av den, ja, säkert närmare 700 har jag nog tagit av den. Så det måste nog vara mer än 700. Sen kom det några nya med i den här serien för ett tag sedan. Men det kan ni kolla in om ni gillar PTs. Norr om Motala i skogen ligger de. Det är ju inte ens om de här som ligger upp så här. De ligger ju upp med vägen här liksom så här. Ja, men de som ligger längs med vägen kan man väl ta? Eller här. Ja, men det är väl en bra riktning. Den jag ville till är där nere. Ja, ska vi ta... Jag vet inte om man ska kolla om det går att åka här eller om man ska skita i andra sidan liksom. Ja, men vi kan väl åka upp till dem där då? Vi får sikta på den där. Ja, för den kommer vi först egentligen. Nu är vi i Varamobadet, en väldigt populär badplats på sommaren. Nu ser det inte alls inbjudande ut bada här. Får jag med bada då? Du kanske kan få en förkylning. Nej, tack. Då kan du få en kram. Nej. Du kan behöva lite värme när du kommer tillbaka. Här har vi precis hittat en cache då vid strandkanten. Alltså där uppe. Inte där. Så. Ska jag ta ett dopp då? Är du med då? Klara, färdiga, gå. Nej, mot nästa cache. Det vill bara ge sig upp. Ser du den någonstans? Nej, det är ingen som sticker ut. Ja. Det var ju där du pilade först. Och det var ju inte en T3. Uppförsbacken. Ja, eller så har den... Ska ju egentligen sitta där uppe, men nu satt den på ett helt annat ställe. Skrio. Tror du den ska vara där då? Eller ska den vara lite högre upp? Nej, vi sätter den på samma ställe vi hittat, så drar vi vidare. Här är en skylt, 70 meter till cachen. Det är bra att ha skyltar sånt. Men vi går häråt då.
Vi har nu parkerat bilen och gett oss ut i terrängen. Då ska leta reda på en gran som är 2 meter hög. En 2 meter hög, den är högre än mig i så fall. Jag vet inte den där fjutten jag hade borta. Där. Jag har inte meterna här. Jag ser några granar här nu. Vi ska ut. Ja, jag har längre nu. Avståndet ökar. Det är däråt. Jag har gått förbi det med typ 68 meter. Framme vid nollan har en gran som är betydligt mycket högre än 2 meter. Ah, jag ser den. Så där då, har den uppe, återställd. Dags att gå vidare. Jag får tacka för att ni tittar på den här videon. Vi avslutar här nu med lite svampsoppa. Det var varmt, gott. Och så lite gott bröd tror jag. Vi har ätit upp lunchen här nu så ska vi rulla hemåt helt enkelt. Och tack så mycket när ni tittade. Ha det gött och glöm inte prenumerera ner i hörnet. Kommentera, gilla. Varför inte? Kan ni dela videon till någon ni gillar också? Det värmer lika gott som en soppa om ni prenumererar. Hej då med er!